vad mysigt. Jag kan göra precis vad jag vill. Jag kan sova mitt på dagen eller bara sitta still. Insnöad, jag är insnöad. Insnöad, det gör mig ingenting. Insnöad, jag är insnöad. Insnöad, jag kommer inte härifrån. Ja, det är faktiskt jättehärligt att bli insnöad ibland. Man kan dricka en god kopp te och bara njuta. Va? Är teet slut? Får fixa lite god mat istället. Men det är helt tomt i kylskåpet. Vad är det här? Insnöad, jag är insnöad. Insnöad, det gör mig ingenting. Insnöad, jag är insnöad. Insnöad, så insnöad. Tänk om jag plötsligt skulle bli sjuk. Vad skulle då hända om jag inte kom in? Ingen mat, kallt och mörkt och ingen att prata med, när fy! Insnöad, jag är insnöad. Insnöad, jag kommer inte ut. Insnöad, jag är insnöad. Insnöad, vad ska jag göra? Hjälp! Jag är fast här!